tillbaka också. Du trodde att jag kunde göra bakåt eller? Du vågar aldrig suga av mig i 340 km i timmen. Så här lite snabbt som kommer i huvudet, vet du, när man ska tänka till. Nej men Glory! Ta bort glaset där. Jag trodde den var tom. Ja, här var den inte. Du, den här var inte tom, vill du dricka upp? Nej. Det är din. Åh! Hallå! She calls me, the radio reminds me of my home far away. What the f***? What? Uh-huh. Go ahead, Rob! Stadius i ett land utan namn. Yeah! Jag hör zombies typ överallt. Åh nej! What? What? Va? Vad hände där? Vad hände? Va? Du sprang in i två stycken. Kom inte hit och f***ing kom. Åh fy f***! Jadå! 1-0! 1-0! 1-0! Usch! 1-0! Fy f***! Okej, men då wasteade jag en mindre här i alla fall. Men kuken, vad är det som händer? Åh, jag sköt dig! Hur kunde du dö? Fuck? Jag tar den. Han hade ändå det där, va? Yes. Jävlar, vilket skutt, jag måste kolla på det där då. Whoop. Eller så lägger du en sub för ungefär 35 kronor plus 15. Jag vet att vi snackar mycket pengar nu. Och sen när du vill länka en till som på ditt video. Vet du vad? Då kan du göra det på en gång. Dum fortifiera vad jävla gör du är. Och du kallar mig fet hjärna. Hur då egentligen? Valspäckhjärna, eller vadå? Det verkar bara vara planterat. Älskar sen. Ner ja, men gör fler då. Titta nu, bord uppe. Åh! Oh. Nej! Vad är det där för något? Va? Kan du beatboxa? Ja. Varsågod. Okej, Google. Håll käften. Okej, alltså. Okej, Google. Käften! Börja rabbla upp alla operahus i f***ing Europa eller vad håller du på med? Här är jag. Men vadå här är jag? Alltså... Här är jag! Här är jag! Där. Den var ganska nuttig faktiskt. Den var ganska nuttig. Vilket skutt, va? Oh, oh, oh. Ah! Oj. Ah!
Vad gör du? Mitt hjärta. Visst, jag kom på att vi inte ens i party. Du, vi är inte ens i party. You good, Koski, vad gör du? Jag håller på att dö, alltså. Nej. Nej! Nej, jag vill inte ha extra touchen! Nej! Ah, det är lugnt! Nej, stilig alltså, det är helt jävla otroligt. Och 480p och undrar varför jag inte ser ett skit. Bra jobbat där. Ja, bra typ. Tror du hade mer boost. Åh oh, nej, satan. Vad gör du? Vad gör du? Oj. Kolla på den här, kolla på den här, kolla på den här, det är dags. Ja då! Poggers. Eller nej, nu gjorde jag först igen. Jag drog jag rakt i nyrle, du. Vänta, trippelskinka. Blir det en Brasil, det tror vi. Så jävla nära det går att bli. Vilken pass det är. Ja, du är den där, vad fan kalkylerar. Jag var så jävla med på den också, ja. Satan vad det var med. Och alla ragequittade på en och samma sekund. Det är en kurter jag träffat med. Nu! Kolla, en gång till! Men jag måste bara hitta... Det är perfekt. Ja, där! Det var perfekt storlek allting. Åh! Oh. Satan! Oh. Oj, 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 oj! Somebody to hold, it's easy to say, but never the same. I guess I kinda like the way you know more than fame. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love. Jag har ingen boost kvar. Men no boost, no problems! Jag hade for real noll kvar. Ja. Jag sa ut, jag ber om ursäkt. F**k! Jag skulle precis säga... Nej men alltså, är du seriös? Du får inga ägg till frukost imorgon i alla fall. Jo. Nej, det får du så f**k heller. Jag tänkte precis säga, jag ber om ursäkt om Link däckar snart alltså. Hello, I like money. Stekkasslen lätt kasta svansen, vispa grädde och sedan ha i två burkar krossad ananas. Voila! F*** off! Kassle med grädde. Stekkasslen lätt. Fortsätt där. Här har du. Nu. Fy fan. Tror den kanske in. Oj. Det var en sån här. Jelly, kan jag väl säga att jag känner att han fyller shoppar alldeles för mycket. Skål, Jelly. Ja. Chiefen känner jag också. Chiefen käkar kassler utan svans. Vi kan se det här på en gång liksom. Och imorgon vill jag förstå. Du vill komma och leka med oss. Ja! Så, nu ska jag gå och lägga mig. Ja! Oh, du gör det aldrig. Nej! Vad säger du, Haga? Gör det aldrig, va? Nej, men det där var ju fusk. Din o... Fin tröja, tack så mycket. Det är den här jättestora tjockiströjan. Den är nice. Jag tror att jag har någonting här i fickan för dig, by the way. Emma, vänta. Sådär, varsågod. Är det här hörnet eller? Ja. Jaha, shit, nu ska man försöka få den här bra också. I guess... Där kanske? What? Han levde alltså. Det är det man ska... Men han skulle ju ha dött ju.
Krokodil! What the fuck, krokodiler! Oh my god! Oh my god!